har nio ston bakom bilen. De har 100 meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet i V64:ans tredje avdelning. Snabb ut mitt i banan nummer 6, Happy Loki, invändigt 3, Lightning Lore. Längre ut nummer 8, Pretty Trio. 8, Pretty Trio till ledningen när vi går in i den första kurvan. Där bakom följer 3, Lightning Lore i andra spår. 6, Happy Loki. Som trea på inne nummer 4, Polo. 2 utvändigt nummer 5, Unfem Amorös. Där bakom i tredje utvändigt favoriten är ett Village Surprise. Fram som fyra på innen kommer 12 Änglasjöns Ängla. Halvarvet på ledande 8 Pretty Trio efter 14,7. Längre ner i fältet har vi sist på innerspår nummer 9 Vilda Zäta. Sist i andra spår nummer 10 Mateka K. Lite mindre än 1500 meter kvar till mål med nummer 8 Pretty Trio i ledningen som följs av 3 Lightning Lore i rygg. Först i andra spår vandrar nummer 6 Happy Loke. Attack i tredje spår nu från favoriten 1 Village Surprise. Just nu i andra utvändigt nummer 5 Unfem Amorös. Kommer att bli tredje utvändigt då nummer 1 Village Surprise. Landar först i andra spår när vi strax passerar 1000 meter som 8 Pretty Trio. Kommer till på 17,4. Tittar vi invändigt så har vi tredje invändigt för 4 Polo. Fjärde invändigt 12 Änglasjöns Ängla. Sist på innerspår 9 Vilda Zäta. Andra utvändigt för nummer 6 Happy Loke. Tredje utvändigt 5 Unfem Amorös. Fjärde utvändigt 10 Mateka K. Knappa längdens ledning för nummer 8 Pretty Trio. När vi går ut på den sista bortre med 1 Village Surprise på utsidan. Där bakom 3 Lightning Lore i andra spår. 6 Happy Loke. Då attackerar 5 Unfem Amorös via tredje spår. 1500 meter på 16,6. Nummer 8 Pretty Trio leder när vi har dem in i slutsvängen. Har 1 Village Surprise på utsidan. I rygg på ledaren 3 Lightning Lore. Andra utvändigt nu för 5 Unfem Amorös. I spåren försöker också nummer 10 Mateka K. Nummer 8 Pretty Trio drar på där framme. Har ett par längders ledning när klockan ringer för upplopp i V64:ans tredje avdelning. Klarledning för 8 Pretty Trio. Där bakom följer 3 Lightning Lore. Men det är nummer 8 Pretty Trio som har ryckt ifrån konkurrenterna. Och drygar ut försprånget här för Johnny Takter mot en överlägsen seger. 8 Pretty Trio. Resultat lopp 5 V64-3 V4-1 storlopp. Här segrade nummer 8 Pretty Trio och Johnny Takter. Tvåa blev nummer 3 Lightning Lore Mikael J. Andersson. Trea blev nummer 4 Polo Kenneth Haugstad. Ordningsföljd 8, 3, 4. Segrande Pretty Trio är uppfödd av Scuderia Trio SRL Italien. Ägd av Erland Olsson Falkenberg. Tränad av Camilla Jonasson. Och körd av Johnny Takter. Vi hälsar kretsen kring Pretty Trio. Välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda.
Gratulerar. Tack så mycket. Vad känner du efter det här? Det var fantastiskt finast. Jag har ingen koll på den alls, men jag gick in i stallet och tittade på den när jag snackade med Jörgen lite, så sa jag vilken fantastiskt fin modell det var på hästen. Och vilket lopp det verkar vara. Ja, hon var jättefin. Hon ser ut som en topphäst, jag vet inte. Men det är som sagt, jag har ingen koll riktigt på henne. Hon har varit i prestationer och så, men jag måste säga att jag har varit väldigt positiv på henne. Så det såg ut som ni trivdes ihop, du och häst på något sätt? Ja, det såg det. Ja, jag tyckte det. Man nästan såg det. Ja, skojigt. Ja, grattis då. Ja, tack så. Johnny Takter vinner V64 avdelning 3 med 8 Pretty Trio. Sigrid Flering, lopp 5, V64, 3, V41, storlopp. Här kommer nummer 8, Pretty Trio. Tränad av Camilla Jonasson från Halmstad, körd av Johnny Takter.